Hoppar upp bland molnen, spelar på tärning och Gud vet väl hur, delar ut vinster en på miljonen. Tror du på jackpot i livets banditspel? Tror du på det? Annars sparar du. Nästa gång, broder, ut i detta nitspel är det din tur. Simonsson från toppen kommer att utföra sig senare. Ni får lugna er till dess. Är du verkligen säker på att det är han då? Josef Brandt, ja. Men det hette han inte. Vi har inte riktigt luskat ut hans rätta namn. Hittills. Men nu ska det väl gå. Vissa tecken tyder nämligen på att Rosmarie Larsson har bott här också. Vi kör alltid med märket Ladylike. Hur väl känner du henne egentligen? In på bara skinnet. Ja. En man avliden. Eller man kan gå till sig avrättad. Kan man se fram emot ljusare tider, Pryts? Jo då, det är klassiskt. Guld är som ett virus. Titta. Horskallarna. Hade de bara hållit Sam så kanske man hade kunnat ro i land med. Ja. Då är det väl bara att sitta med armarna kors och vänta på att de massakrerar varandra. Nej, jag vill ta dem. Särskilt med Hissing. Han måste vara en hårdhudad bäst. Vintje, vad är du för en pipsill? Han är död, Josef är död. Vi vet det, Vintje. Men det hjälper inte att du sitter där och skjuter. Ja, ni är så tuffa, ni så. Jag har knappt några känslor kvar längre. Om inte jag gråter över Josef, vem fan ska gråta över honom då? Han hade ju just tänkt lägga av. Resa hem till familjen. Till solen. Pensionera sig helt enkelt. Om man bara fått en halvtimme till då, han klarar sig. Ja, men det är ju spelets regler. Då vill inte jag vara med längre. Du kommer inte undan, Bintje. Tryffelsvinet är ute efter dig med. Han får min andel. Och min med. Tror ni går fria sen då? Va? Tror ni inte tryffelsvinet har större anledning att knäppa er då? Vad ska vi göra då? Ja, vi får väl låta guldet ligga och hålla oss undan. Du känner tydligen inte tryffelsvinet. Jo, tack. Vi är presenterade. Jaha, det. Jag råkade faktiskt doppa hans tryne i vispgrädde. Mm. Och det betyder att han kommer att jaga dig tills det bara återstår körgorn att krypa ner i.
Usch, vad hemskt. Ta uteslutningsmetoden, va? Vi har Conny. Det är inte Conny. Han bara snackar och spelar hård. Bintje. Absolut inte Bintje. Vem var det mer? Rosmarie? Ja, hon är väl egentligen den enda som skulle kunna ha gjort det. Men ändå inte. Du, talade du med den här Hisings för detta fru? Bara på telefon. Vad sa hon? Hon sa att han var världens nolla. Både på jobbet och i... Ja, i... Som karl. Hon antydde faktiskt det. Mer än antydde egentligen. Kan människor förvandlas från gråsuggor till stålmän över en natt? Bara på bio. Att en av oss stupar i kampen om 10 miljoner i guld. 24 karat. Men det är ju inte så underligt. Alla här vet var guldet finns. Men vem av oss hittar dit? Ja, det är väl en halv mil rätt in i vildmarken, det va? Ja, men det var ju alltid Josef som orienterade. Herregud, kartan! Det var naturligtvis det första jag säkrade. Vet du vad det här hålet kallas för? Nej. Stora stöten. Du, det är ju en bra titel om du hade tänkt att skriva en bok om det här fallet. Kan vi inte gå in och ta en fika? En begravningsfika för gamle Josef. Med schwarzwaldtårta. Nej! Nej! Nej!
Ma, Madonna di Campiglio è più bella. Skulle det vara enkelrum? Ja, men har ni ingen svit för oss alla fyra? Ett konferensrum kanske? Enkelrum går så bra så. Men annars så tar min man här och jag. Vi tar gärna ett dubbelrum. Fyra enkelrum alltså. Tar upp käk till sig och visar att han är fan inte snoken förrän imorgon till lunch. Okej. Ni sa ju att vi skulle hålla oss var för sig. Vi kan ju hålla oss tysta, va? Mm. Vad vill du då? Snacka. Du vet ju själv att det har gått snigare och snigare. Och du vet vems fel det är, va? Oh, sluta för fan och gnälla på Hisink. Han är lite smartare i bollen än du. Det är därför du håller på det här sättet. Smartare. Tror du inte jag vet varför du jämt försvarar blekfisen då, va? Du har gått och blivit kär in. Nej, ta semester, Conny. Bra. Då kan ju du och jag ha det liksom lite skönt då, va? Bara du och jag. Inbillar ingenting. Du har någonting? Verkar det till Lacho då jag har 4 stycken. De beställde upp champagne, alla 4. Till varsitt rum. Och vem var det som fixade så stackars Josef fick 4 hål i bästa skjortan då, va? Mm? Hissig. Jag vet inte att han lagt sin näsa i blöt så hade det här... Det var faktiskt tryffelsvinets näsa som han lade i blöt. My fault. Får du ursäkta mig, Conny, för nu ska jag se på den här filmen. Det är skitroligt. Alla de 2 killar som klär ut sig till brudar. Fattar du inte att Hisingen är livsfarlig bara för att han spelar hjälte? Aj! Hur fan är det där? Vi måste knäppa honom. Ja, då ska du inte räkna med mig, för jag är emot allt våld. Fegis! Kom ihåg att det var du som klantade till hela kuppen som jag hade planlagt.
Därför är det inte mer än rätt att du ställer upp nu, Bintje. Det var ju inte jag sagt. Det var ju slumpen. Slumpen. Förresten så gillar jag Hisings, så det är sant. Okej då. Okej. Då får jag väl fixa honom själv. Det törst inte. Rosmarie, vi kom ju överens om att vi skulle hålla oss var för sig. Ja, men vi är ju gifta, du och jag, John. Rosmarie, det var ju Falun det. Förresten var det bara på låtsas. Ja, jag vet att jag inte är fin mot dig. Men Bergesson, jag klarar inte av att vara ensam. Och jag tänkte krypa ner till Conny först, men... Så var han där och stötte på mig och då kände jag klart och tydligt att jag ville till dig. Varför då? Därför att du är så jävla sexig! Ja? Not very like. Rumservicen. Ja, kan jag få upp en flära champagne till en hela? Nej, inga glas. Ja. Bra. Har du fiolen med dig? Spela lite för dem då. Ses på. Och du? Du är ta mig fan den hårdaste kille jag har träffat på någonsin.
det. Jag tror jag kände något. Kom in. Det var champagne jag beställde och ingen jävla musik. Rosmarie. Säg det igen. Du är den största gangster jag har mött. Binge, tjut inte. Ja, men det blir ju inte bättre för det. Nästa gång är det kanske din tur. Eller min. Vad ska vi göra då? Finns bara en sak, och den är klassisk. Vi måste skiljas åt, dra åt varsitt håll. Och inte ses förrän om ett år. Nej, John. Jo. Men guldet då? Men det ligger ju bra i forsen. Vi ska se till så att inte tryffelsvinet kan hitta det. Vad gör du? Ta varsin bit. Så kan man inte hitta dit utan alla tre bitarna. Om tryffelsvin skulle få tag på en av oss så hjälper det honom inte. Nu gömmer vi oss så långt bort och så undanskymt som möjligt. Rosmarie, åt norr. Jag åt väster. Inte åt öster. Öster, ja, men där ligger ju havet ju. Ja, men söderut då. Vi ses om ett år. När ska vi sticka då? Nu med detsamma. John? Ja, men var ska vi träffas då? Här. Ja, ja, inte precis i godsvagnen, men här i stan. Om ett år. Och under tiden så ligger vi lågt. Ingen vet var den andra finns. På så vis lurar vi tryffelsvinet. Farväl. Usch. Det verkar läskigt att ge sig iväg alldeles solo. Rosmarie, kan inte du och jag hålla ihop ett slag? Söderut är åt det hållet. Mm. Ja, det är klart.
Hisings vet bäst. Hej då. Var det ett år? Försvinn nu innan tryffelsvinet hittar oss. Var åt det hållet? Handtag du får en gång på tusen, en på miljonen är chansen att vinna rätt man för rätt kvinna. Ändå du satsar allting som du har, hoppet lever så länge den stora chansen finns kvar. Din kompass måste ju visa fel. Jon, jag kan inte klara mig ett helt år utan dig. Tuffa odds. Fattar du egentligen vad vi går miste om, du och jag? Bättre en älskande i livet än två i graven. Se så, se så. Jag har aldrig känt inte sånt här förut. Rosmarie, vi får se om ett år. Ja? Du kan väl åtminstone låta mig veta var du finns. Ja. Hur kall kan man bli egentligen? Norr åt det hållet. Vad fan hade han i Sundsvall att göra? Vem då? Conny Clark. Det är han som är död. Och tillfället. Simonsson här, från Riks. Hej, vad är han? Jag vill se honom. Jag vill ta på honom.
Du kan väl gå hem där, Jens. Vilken då? Fången såklart. Vi har väl inte haft med henne in på veckor. Grabbar, jag måste verkligen gratulera er. Ni förstår, det här, det är svårfångade gösar. Hur fan fick ni tag i dem? Fick? Ja. Han kom promenerande in här igår kväll och bara att få bli insydd. Va? Bara kalsingarna kommer nu. Du ska komma med här. Alltså, fan! Är det han? Jajamensan. Tjena, Bintje. Kul att se dig. Sätt dig. Ni vill kanske tala i en rum med han. Nej, det går bra här. Vi ska naturligtvis spela in det här på band med alla formaliteter och så inom kort, men en liten pratstund först bara. Du har ingenting emot det. Nej då. Mm. Du kom in hit frivilligt. Är det Hisings du är rädd för? Hisings? Vem är det? Är det Rosmarie då? Men... Har du inte rädd för henne eller? Förresten så var hon inte med på kuppen. Vem är det du är rädd för då? Det är de som tror att jag vet var guldet finns. Och var finns guldet då? Jag vet inte. Det ska vi nog fan plocka ur dig. Du vet väl hur Conny var? Och Josef? Jag vet ingenting. Om du inte säger någonting om guldet så kan du få ett ganska långt straff. Ja, jag är tacksam för så långt straff som möjligt. De trivs inte här, för här finns inte en tv. Jo, jag kvann. Torfen är fram vid Jönna. Han sikt här var en sån han lugna stavn på kvann i tjassa. Inte då han ger honom till omse, men jag har inte gramla om att han är svenskar. Han säger sig att skriva, men sikker säger sig inte att säga han måste på. Ja, Johan är här. Han säger faktiskt att det bor en uppe hos Torfen vid Jönna. Och han är kanske svensk. Men han visar sig aldrig här nere i byn eller vid hamnen, så det är inte gott att veta. Han skulle vara författare, säger de. Men Sigrid, Torfinns kona, säger att hon har aldrig sett honom skriva någonting. Torfinn, är han inte borstestadder? Det åtte var vita. Han är Mallorca vid Sigrid och bötterna. Svenskarna är ensamma där framme. Han rör sig helst sägen till Torfinn. Torfinn vid Jonna, vad menar du med? Ja, det är en gård här norrsidan bergen. Och Torfinn, han är bortrest. Så den här mannen som kanske är svensk, han vaktar fåren. Hur kom han till det här Jonna? Kan man ta en taxi? Nej.
John. Jag hoppas att du har goda skäl för att söka upp mig. Så goda som några, John. Det är bara du och jag nu, John. Jag får till Kirkenäs i Nordnorge. Ett hotell som luktar tran och rutten fisk. 3,5 månader. Ja, det var för jävligt. Men jag trodde jag hade klarat det. Ja. Jag tänkte, kan jag bo här i 3 månader? Ska jag bo här i 12? Och det gick alltså... Nej. Det börjar med att någon stack åt mig en svensk tidning. Sydsvenska Dagbladet. Och där var det en rätt stort uppslagen artikel om att polisen hade snott Bintje. Han verkar ha sökt skydd hos polisen. För den oundvikliga vendettan efter en större guldkupp, stod det. Bint jag hade ytterdelen av kartan. Har du din bit kvar? Ja. Varför får du hit? Ser du inte att jag är sorgklädd? Det var bara dagen efter som de hade snott Bintje. Slog ett kuvert i mitt fack på hotellet. Med mitt namn på. Och sen? Till och med mitt födelsedatum är rätt. Tryffelsvinet jobbar med data. Det betyder ingenting. Så jag får på direkten med hurtigrutten. Var det någon som såg dig? Nej, det tror jag inte. De hittar oss i alla fall. Rart! Här! Här hittar oss ingen. Mystifierande är att det där stackars Robert Bintje förnekar att Hisingen existerar. Och ändå har någon drivit honom halv från vettet. Han har gömt sig hos en kusin nere i Smygehuk. En av kusinen så har han hittat naken uppe på taket. Och rummet, det var genomsökt. Vad var de efter, tror du? Ja, kanske en skiss. Någonstans måste de ha gömt guldet. Men det konstiga är att den där Bintje fortfarande ser skräckslagen. Ah, lite mer som tryffelsvin att ta efter honom, tycker jag. Ja, men det var en intressant kombination.
Så då får vi ki. Tryffelsvinet får vi inte tag i. Varför det? Nej, han är för mäktig. Ja, du får skynda på nu. Den här katten kommer på nerverna. God mat, såja, såja. Ska du ge katten vår kalops? Till John Hisings vid Jonna Streimo i Färöarna. Det är din tur nu, Hising. Du tror att du är en större gangster än jag. Bevisa det. Möt mig i ravinen 300 meter söder gården på gryningen. Tryffelsvinet. Dikterat och signerat i vederbörandes frånvaro. Så en odräcklig signatur. John, vi sticker. Det finns en obebodd ö här ute. Nej, Rosmarie. Jag stannar. Vi skulle kunna haft en framtid, du och jag, John. Så finns det ingen. Berätta lite om dig själv. Det är inte mycket att berätta. Jag var en levande död. Men äventyret gjorde mig levande igen. Jag har älskat. Det är fullbordat. Följer med dig, John. Blått.
Tryffelsvinet! Herrea! Rosmarie! Rosmarie! Det är din tur, Hisin. Du var infallen, jag trodde. Det här var en av mina enklare dessänger. Tittar du? Hennes ser du aldrig mera. Det här var Binches del av kartan. Och det här var Rosmaris. Nu vill jag ha din. Stå kvar där du är. Ett steg till och jag skjuter. Varsågod och skjuta. Du vågar inte släppa den. Hissing! Försök inga tricks! Hypertvinet! Här är jag! Det var inte kartan jag kastade. Utan ett gammalt kvitto!